och varmt välkommen hit till mig på Yoga med Siv. Jag heter Siv och jag är yogainstruktör och föreläsare inom yoga. Jag började med yoga för många år sedan på Mallorca. Jag hade då ett krävande arbete och kände ett behov av att hitta verktyg för att landa, varva ner och ta hand om både kropp och sinne. Det var där jag fann yogan, som snart blev en daglig praktik och en källa till styrka, ro och balans i mitt liv. Jag fortsatte med yoga när jag återvände till Island några år senare och blev en del av yogacentret Hemsljós i Reykjavik. Erfarenheterna där inspirerade mig att ta nästa steg och utbilda mig till yogainstruktör på Kripalu Center i USA genom 200 timmars utbildning. Sedan dess så har jag undervisat och lett kurser i Spanien, på Island och här i Stockholm i över 30 år. Men utöver undervisningen så har jag föreläst om yoga och även skrivit en bok i kombination med yoga och trädgårdsarbete. 2 saker som båda handlar om närvaro, rytm och kontakt med livet. Idag möter du mig både online och i klasser på plats på Villa Fridhem i Mälarhöjden och nu här på Youtube. Om du är intresserad av att göra yoga med mig kan du kolla på min hemsida Yoga med Siv och kontakta mig. Jag ser fram emot att träffa dig. Jag önskar dig en härlig dag hela dagen. Hej då!